hon styr sin häst i galopp. I ett paradis på vår jord med slättland och skog, ja, där har hon sitt hopp. Lena rider fri som vinden med sitt vackra fullblod mistral. Lena vet vad hästar tänker, lyssnar sen god vård hon skänker. Ett liv med hästar är hennes val. Hon mår bäst bland sina vänner, alltid i sitt hjärta känner. Hon har ett härligt liv med mistral. Surfare och ryttare. Ta det lugnt, vi ska snart ge oss av. Badkläder, sovsäckar. Allt klart, chefen. Ja, då var vi klara. Vad väntar vi på egentligen? Hugo. Sådär, okej. Idag ska du och jag uträtta underverk, gamle kompis. Hallå, kan du sluta prata med din bräda någon gång? Vi vill komma iväg nu. Du har inte ens sadlat reglissen. Lugna dig, jag måste ta hand om det här först. Åh, lägg av, det är ju bara en leksak. Det är min favoritbräda. Jag tillverkar den helt själv. Det är tack vare den som jag vinner. Ni är verkligen söta ihop. Ska ni inte gifta er också? Vadå? Är du svartsjuk? Okej, alla surfryttare. Då sticker vi. Med eller utan dig, Hugo. Tänk att få galoppera längs vattenbrynet hela helgen. Det här är som en underbar dröm. Ha? Dags att vakna från drömmen. Wow! Oh! Lugn och fin. Oj, jag såg er inte. Åh nej, har ni också kommit för tävlingen? Har inte ni slutat hoppa sen? Ni kommer förlora. Slappna av, Samantha. Vi har bara kommit för att ha roligt och njuta av... Vad bra då. Jag tänker glänsa och vara stjärnan i surf-tv. Surf-tv? Ska de filma tävlingen? Jag berättade att jag skulle vara med och då skyndade de sig hit för att filma stjärnan. Jag blir inte ledsen nu. Men tack vare Bill så är det vi som kommer vara stjärnorna. Just det. Det är lika bra att du ger upp för vi kommer vinna. Sist inte ut är förlorare. Kom igen! Ja! Den tävlingen förlorar jag gärna. Vi har väl inte bråttom? Inte alls. Var ska jag lägga dem här någonstans? Ja, men bra, Kevin. Lägg dem tillsammans med de andra grejerna. Där är ni! Hejsan! Mina vänner, välkomna till surftävlingen. Det här har du ordnat fint, hörru. Vilken underbar strand. Men det är inte min förtjänst. Vi ska tacka naturen. Känn bara. Harmonin mellan havet, solen, elementen. Jag känner bara lukten av gammal häst. Ja, det stinker verkligen här. Är det ni eller hästarna som luktar värst? Jaså, ni tror inte att det är era fyrhjulingar som stinker? Ni kommer hit och förorenar. Det borde vara förbjudet att köra på stranden. Åh, vad duktig man kan vara. Chilla nu, hörni. Jag vill bara ha bra vibbar den här helgen. Jag organiserade den här tävlingen för att surfare och ryttare skulle kunna träffas och umgås i fullständig harmoni. Det låter jättebra. Du kan lita på oss. Det kan du glömma. Ta det lugnt. Jag tänker aldrig umgås med de där typerna. Vi tänker mosa dem. Det får framtiden utvisa. Jag har ordnat en liten överraskning. Mm. För att blanda lagen kommer vi låta fram de tävlande paren. Sätt igång, Kevin. Första paret. Åh, Angelo och Vina. Andra paret, Mästaren och Huggormen. Alltså min syster. Tredje paret, Anaïs och Mattias. Och sista paret, Lena och Bill. Va? Men jag vill vara med Samantha. Det här är ju värdelöst. Inga problem. Vilken tur att jag inte anmälde mig. Lycka till, kompis. Okej, så här ser det ut. Idag är det fri träning och hastighetstest. Imorgon är det hopp och freestyle i finalen. Upp med hakorna nu. Här kommer surf-tv.
Hejsan, gick resan bra? Kom igen, det här blir kul. Det är väl det som räknas, eller hur? Nej, det som räknas är att chilla riktigt ordentligt. Okej, kom igen nu så visar vi dem hur det här ska gå till egentligen. Sätt igång, Samantha! Ja! Yeah! Kör hårt nästan! Just det! Så ska det se ut! Hallå, ta det lite försiktigt va? Lite långsamt är du snäll. Va? Jag hörde inte. Ja! Snabbare! Vad har han benen till, det där skrället? Han heter Mistral och låt honom värma upp innan du börjar klaga. Kom igen, snabbare din åsna, annars hamnar du på grillen. Hur gick det? Bröt du något? Du gjorde det med flit, eller hur? Jag är säker på att du gjorde det. Nej, ta det lugnt, Mistral. Upp och hoppa med dig nu. Kom igen, så fortsätter vi träna. Hallå allihop. Jag hoppas att ni är hungriga. Jag har förberett min lilla specialare här. Ja! Tångsallad, kronärtskocksjuice och tofubiff. Härligt! Det låter gott. Jag älskar tofu. I så fall gör jag också det. Okej, smaka lite här. Din bräda är verkligen fin. Kan jag få pröva den? Nej, jag är ledsen. Men jag lånar tyvärr inte ut den. De är som ett par, Hugo och brädan. Åh nej! Kom tillbaka! Den får du inte ta! Ge mig den! Det är ett matvrak, den där reglis. Jo, du Bill. Vi fick en dålig start. Ska vi ta och börja om? Vill du bekanta dig lite med Mistral? Inga problem, men jag gillar inte hästar. Och absolut inte den där. Det enda jag begär är att du ska rida fort. Han är ju omöjlig. Vad hade du förväntat dig egentligen? Kom igen, hit med den. Jag behöver den. Här kommer jag med lite efterrätt. Lyssna nu. Man måste inte älska hästar. Men om du vill att hästen ska respektera och lyda dig, så måste också du respektera den. Jaså? Måste jag krama den också, eller? Är alla på plats inför den första grenen? Snabba spinner, sätt igång! Först ut i tävlingen är Angelo och Vina. Och Angelo kör en väldigt akrobatisk bil. Och nu är det Anaïs och Mattias. Och det ser ut att gå riktigt bra. Öka bort den, Anaïs! De fick en kanontid. Kom igen, din åsna! Är det där det snabbaste du kan, eller? Samantha, ge järnet! Nu ska vi minsann visa vem som äger det här. Vilken start! Vilken stil! Hugo levererar som vanligt. Och i mål! Bästa tiden hittills! Bra, Hugo! Ja. Hugo och jag jobbar verkligen bra ihop. Vi kommer vinna det här. Öppna era chakran så ska ni få resultaten. Först kom Samantha och Hugo. Andra plats, Anaïs och Mattias. På tredje plats, Vina och Angelo. Och på fjärde plats kom Lena och Bill. Och nu ska ni få slappna av i fötterna till DJ Kevins solnedgång. Hej DJ! Ja! Vill du dansa eller? Sist. Det är tack vare din dåliga häst. Han fattar ju inte. Om du skällde lite mindre så skulle det gå bättre. Du förstår verkligen ingenting. Vad finns det att förstå? Vad är det jag ska förstå med en hästkrake egentligen? Okej, med den inställningen så kommer vi aldrig att vinna. Nu drar jag. Godnatt. Allvarligt. De bajsar ju överallt. Ni
mina vänner. Jag känner lite dåliga vibbar här nu. Det är dags att återskapa harmonin mellan oss. Tyst nu, vi mediterar. Hallå, den här gnäggaren äter ju upp mitt hår. Sluta, Sila. Det där höet är inte färskt. Åh nej, sluta upp med det där nu. Sitt kvar nu och chilla. Vi ska ta hand om hästarna. Tror du att Bill kommer att komma överens med Mistral, eller? Aldrig. Han fattar ju absolut ingenting. Det är helt kört. Synd för honom. Ja, vad säger du? Andas genom magen och frigör dina chakran. Cool. Jag tänker galoppera lite. Jag behöver det. Ja! Ja! Hur är läget? Hallå, Hugo. Vänta lite. Du, det är faktiskt inte jag som valt att vara i samma lag som Mattias. Men måste han fjäska så för dig? Tycker du det är okej att han håller på så? Han lämnar ju knappt i fred. Ja, det är inte värre än med dig och Samantha. Ja, Hugo och jag jobbar verkligen bra ihop och bla bla bla. Och förresten, varför bryr du dig om Mattias hänger efter mig, va? Det gör jag inte. Var är de andra? Okej, allt är klart inför den andra grenen. Är det inte schysst, va? På stranden, fötterna i vattnet. Fullständig harmoni. Ja, visst. Vad är det som händer? Min bräda, min bästa, den är försvunnen. Ta det lugnt, den måste ligga här någonstans. Du minns bara inte var du lagt den. Omöjligt, det är min favoritbräda. Jag lägger den alltid i sitt fodral. Det kanske är någon som vill skoja med dig. Hallå där. Du har väl inte gömt min bräda, va? Vadå? Skojar du? Jag hittar inte min bräda heller. Va? Vi har inte hittat något. Har ni? Vi har finkammat sanddynen och alla stigarna. Ingenting. De är helt borta. Okej, jag ringer till polisen och gör en anmälan. Om de är stulna är de säkert redan långt borta. Jag är jätteledsen, Hugo. Men låt inte de dåliga vibbarna förstöra tävlingen nu. Vi fortsätter som planerat. Karma kommer fixa det här. Vi ska inte låta det här hindra oss. Hur ska jag kunna surfa utan bräda? Jag får låna Noahs bräda. Du får nog helt enkelt hoppa av tävlingen. Titta! Du kan få låna min bräda om du vill. Lotusblomman. Jag har haft den i många, många år. Kom igen nu. Det är väl inte brädan som gör surfaren? Då var det dags för den andra grenen i tävlingen. Hoppet. Vatten, Kevin! Sätt igång! Kom igen, Bonbon! Ja! Lena, öka farten! Hallå, är det en snigel du rider på, eller? Inte riktigt så fort! Hallå, lyssna på mig nu. Jag måste byta lag. Men Samantha, det är ingen bra idé. Vi är ju mitt i tävlingen. Jag och Bill kan vara i samma lag. Han vill också byta. Hon är så rädd för att förlora nu när Hugo blivit av med sin bräda. Ni gjorde hopptävlingen tillsammans och nu vill ni byta lag. Och dessutom är min grymma assistent Kevin sjuk. Det här känns inte helt chill alltså. Men alltså, jag känner mig superchill med Samantha. Tillsammans uppnår vi fullkomlig harmoni. Så är det. Om din karma är harmoni så blir vibbarna genast bättre.
Det är lugnt. För mig med. Okej, då gör vi så. Men hur gör vi nu då? Jag kör ihop med Bill och Hugo kör med Lena. Inga problem. Det viktigaste är ju att ha kul. Eller hur, Lena? Och vi tänker utklassa er. Vi ses senare, hörni. Hon gjorde rätt som bytte. Utan min favoritbräda kommer det gå åt skogen. Jag säger som Anna-Is. Det är ju inte brädan som gör surfaren. Kom igen nu, Lotusblomman. Nu ska vi träna. Under tiden ska jag leta efter Kevin. Hur är det med dig, Kevin? Det är okej. Jag är bara lite trött. Du kan berätta om det är något. Jo. Jag har gjort något jättedumt. Allt är mitt fel. Vad pratar du om? I morse, när alla låg och sov, så lånade jag Hugos bräda. Jag ville bara pröva den. Ja, ni vet, den är så cool. Jag kunde bara inte hålla mig. Men så ramlade jag av. Och när jag kom upp till ytan så hade den försvunnit. Va? Snodde du min bräda och slarvade bort den? Det är lugnt, Hugo. Han är ju redan ledsen för det han gjorde. Det är bara en surfbräda. Det viktigaste är att Kevin inte skadade sig. Hallå, det är min favoritbräda. Det är tack vare den brädan som jag alltid vinner. Utan den är min karriär över. Vänta! Om Kevin tappade bort den i vattnet så måste vågorna ha kastat upp den på stranden. Vi letar efter den. Men stranden är ju jättelång och vi har inte så mycket tid på oss. Den sista deltävlingen börjar snart. Jag kanske har en idé. Kom med. Du är vårt enda hopp nu. Hitta brädan. Den ligger kanske någonstans på stranden. Sätt igång. Följ doften av brädvaxet. Det är ingen idé. Det funkar inte. Jag litar på Reglis. Hon vet vad hon gör. Det är bra, Reglis. Du fixar det här. Va? Vad är det för något? Åh nej! Min bräda! Det är knappast havet som begravt den på det viset. Åh nej! Är den knäckt på mitten? Nej, vilken otur. Kevin, du måste ha surfat rätt hårt. Reglis råkade göra sönder den när hon letade. Förresten, hur visste du det med Kevin? Du anklagade just Kevin. Hur kommer det sig att brädan var begravd under sanden? Jag vet inte, men... Okej, det var jag som tog brädan och begravde den. Jag hade tänkt lämna tillbaka den efter tävlingen, jag lovar. Jag såg det som en chans att vinna och även imponera på Anna-Is. Du är inte riktigt klok! Och min bräda, tog du den också? Ja visst. Som skenmanöver. Precis som i tv-däckare. Okej, mina vänner. Då är mysteriet löst. Jag känner att de sköna vibbarna är tillbaka. Då så. Då är det dags för den sista deltävlingen. Kommer du eller? Ska vi köra? Efter det som hände så vet jag inte. Lägg av nu. Är du inte lite väl dramatisk nu, va? Det är ju faktiskt bara en bräda. Ja visst, med eller utan brädan så är du surfmästaren. Mästaren? Menar du det? Du är den stora mästaren. Andas ordentligt med magen och öppna era chakran på vid gavel. Det är dags för den sista deltävlingen, freestyle! Samantha och Bill håller ledningen alldeles framför Anna-Is och Mattias. Och sen kommer Lena och Hugo! Kom igen, Mistral. Det här är sista tävlingen. Hugo behöver allt du kan ge honom nu. Spring så snabbt du kan. Jag vet att du kan. Du kommer klara dig, Hugo! Kom igen, Mistral. Hea! Kom igen, Hugo! Ge järnet! Bra, Hugo! Du klarar!
presentera vinnarna i surftävlingen. Lena och Hugo! Stort grattis! Priset är den här fantastiska pokalen av lera som jag själv har tillverkat. Tack så mycket. Åh, den är jättefin. Ja, verkligen. Och vi ska inte glömma det stora priset från Surf-TV. Senaste brädan, Superkomet Deluxe. Grymt! En bräda i världsklass. Bara andra plats. Jag litade faktiskt på dig. Kära surfare, kära ryttare, jag vill tacka alla som varit med och tävlat, stöttat varandra och umgåtts. Och alla som har chillat! Kolla in brädan, den är fantastisk! Den är grym! Får jag pröva den, eller? Va? Vill du pröva min nya bräda? Men, det är klart att du får. Vad var det jag sa? Det är inte brädan som gör surfaren. Mästaren är fortfarande mästare. Vet du, jag tror faktiskt du har rätt i det där du sa. Nej! Alla i vattnet! Nej! Nej! Sluta! Tänk inte ens tanken. Angelo, sluta! Nej! Angelo! Fullkomlig harmoni! Chill! Lena drömmer om äventyr på stranden hon styr. Sin häst i galopp i ett paradis på vår jord med slätt land och skog. Ja, där har hon sitt hopp. Lena rider fri som vinden med sitt vackra fullblod mistral. Lena vet vad hästar tänker, lyssnar sen god vård hon skänker. Ett liv med hästar.